Vatten fyller min strupe. Och vi är i Gibraltar. Här har jag faktiskt varit, så nu jävla ska vi slå rekord i poäng, va? Eller jag hoppas vi gör det, vilket fan. Inflationsskylt först, hur många bor i Gibraltar? Det är Storbritannien. Okej, vi räknar in det så enkelt då. Okej då. 59 miljoner i Storbritannien, kul att veta. Kronkolonin, det är 27 000 människor som bor här. Och en jäkla massa människor som bor i La Linea, någonting som ligger i Spanien norr om. Det är katoliker till och med. Kul att veta. Låt oss helt enkelt... katoliker är det? Jaja, vi lämnar det där här. Dags att snacka Gibraltar. Landet med en stor sten och massa apor. Den där sjön känner inte jag igen alls faktiskt. Vi får klicka på den här sen så vi kan se vad det är för någonting. Tunneling Koi RE. I norra änden av The Rock finns ett system av utgrävda tunnlar. Varför förstås finns det över hela jävla stenen faktiskt. Och utrymmet kallas Upper Galleries. Det konstruerades av brittiska ingenjörer i slutet av 1700-talet för att användas som vapenlager. Vilken skådespelare tog sitt förnamn efter The Rock Gibraltar? Jag kommer få skit för det här, men jag kommer köra på Johnson. The London Bar, den brittiska kronkolonin i Gibraltar, har sedan 1969 en författning som medger begränsat självstyre. Det var under spanska tronföljdskriget 1704 som engelsmännen passade på att erövra Gibraltar. Bara smet in och tog det lite lätt, ungefär på samma sätt som jag smiter in och äter upp resterna från tallrikarna inne på restaurangerna jag går förbi. I Bondfilmen Iskallt uppdrag, och herregud, det här borde jag kunna, jag har ju sett Bondfilmerna flera gånger. Har de någonsin varit i Gibraltar, tänker jag nu bara med en gång. Iskallt uppdrag, placerat på olika Bond... Aha, okej, det har de saker att göra. Det här kan jag med ord. Placerar ut olika Bond-skådespelarna i den ordning de debuterade i rollen. Först var Sean Connery. Det är, så ser jag, nu börjar min dator. Nu är det slut batterier. Sean Connery är först. Efter Sean Connery kom... Timothy Dalton för mig. Nej, inte Timothy Dalton. George Lazenby kom. Och gjorde bara en enda film. Och sen Roger Moore kom efter det. Sen kom Timothy Dalton. Och sen kom Pierce Brosnan. Har jag fel nu så ångrar jag mig. Tänka sig... Jag skriver också med en sprit... Åh! Hej där! I crap kan du vinna pengar och förlora om du har otur. Vill du ta chansen? Ja, ja, absolut. Slå ett slag. Slår du 7 har du vunnit. Slår du 2 eller 3 eller 12 har du förlorat. Det är för jävla dumt spel. Om jag får 7 har jag vunnit. Och nu är det 2 tärningar. Jag får att det är mest rimligt att slå 7. Men jag kan förlora med 3 andra nummer. 2, 3 eller 12 har jag förlorat. Med alla andra tävlingssummor får du slå vidare. Okej. Okay. Slå 7 nu så vinner jag. En gång till. Jag tror inte på passardspel. Det är en dum grej. Men okej, okay, det är fucking fake-tärningar. Gibraltar förekommer Barberapan. Eller Barberapan. Eller vad det nu står. Som är Europas enda frilevande apa. Barberapan är gråbrun färg, en kraftig bla bla bla. Kul. Låt oss se om det är en fråga om apor nu. Trots inte. Efter att Suezkanalen byggdes ökades Gibraltars sunds betydelse. Ja... Jag tror det, för det kommer en jävla massa båtar däremellan. I Gibraltar sägs det finnas fler kanoner per kvadratkilometer än någon annanstans. Från The Rock pekar 100 tons kanoner ut mot bukten. Och till exempel katedraltorget tonar sig i majestätets rad artilleripjäser. Stämmer. Vilken sida av vägen kör på Gibraltar? Man kör på... oj. Jag är ganska glad att de har vänstertrafik där. Nej, det tror jag inte man har. De har ju landgräns i Spanien. Och när jag var där kan jag inte minnas att det fanns någon, du vet, korsa över grej. Jag tror man kör på höger. Det höll jag på att gå bet nästan. Låt oss se vad som händer ute i vattnet här. Delfiner. Gibraltars sund är känt som häckligt plats för flyttfåglar. Det är också en förbindelse mellan Medelhavet och Atlanten. Man ser ofta både tumlar och delfiner. Sant! Jag var aldrig kollat på delfiner av någon dum anledning. Jag var inte där så många dagar också, jag hann väl aldrig. Lokalt styrs Gibraltar av ett folkvalt råd. Vem är satschef? Då. Alltså, är det en kuggfråga nu? Och det är Elisabeth den andra. Men hon är ju... Vi kör Elisabeth den andra. Hon sitter väl kvar. Tack! Heter statschef verkligen? Okej då. Vi kör på det. Här nere har vi en fyr. Men den får vi inte se. Oh, det här är taget från en helt annan del av stan där vi just nu klickade på fotot. Det är taget från... nordväster på kartan. Gibraltars kanske främsta kännetecken är den 400 meter stor höga kalkstensklippan The Rock. Den och Abila-klippan på andra sidan sundet sågs under antiken som världens ände och porten mot världshavet. Det är en jävligt fräck klippa, ska tilläggas, och de lyser upp det här med lampor på kvällarna. Ännu coolare.
Barberapan som förekommer i Gibraltar är Europas enda frilevande apa. Det läste vi att det är det. En annan kul grej med Gibraltar. Så det klickar på Oka så kommer vi komma bort från bilden nämligen. Jag har inte varit där uppe. Nu ska vi se. Vänta, jag fick aldrig se vad det där var för någonting. Hä? Jag ville veta vad det där var för vattendrag. För jag tror inte det finns ett sådär litet vattendrag i Gibraltar överhuvudtaget. Sankt Michael-grottan, den kommer inte heller in i. Ett rock som under andra världskriget ställdes i ordning som fältsjukhus. Lyckligtvis behövdes den aldrig användas och idag hålls konserter där. Stämmer. Gibraltar spets ligger nordöst om Europas sydligaste udde. Vad heter udden? Det är ju Spanien i så fall. Om den ligger nordöst så är det om man går upp till La Linea sen åker runt liksom sundet. Så kommer man ner och då är vi i Cap Tarifa. Oh! Hur fan får man 80 på den här? Hur gör man? Finns det någonting här som jag helt har missat eller? Finns det någon hemlig tryckknapp eller är det bara genom att gå jobben som man lär sig mer? Eller åker man hit igen? Eller? Jag vet inte. Låt oss jobba lite. Vi är i Gibraltar för fanken. Vi ska tjäna pengar. Vad blir vi? Fiskekontrollant? Okej. Det är väl det vi blir då. I vilket hav härjade kaparna som kallades Vitaliebröderna runt 1400 efter Kristus? Jag har ingen aning och jag helt ärligt bryr mig inte så där jättemycket. Om det skulle vara relaterat till Gibraltar så är det Medelhavet då, tänker jag. Låt oss gissa på det. Östersjön. Okej. Filmen... Vänta, vad är filmen Pirates of the Caribbean inspirerad av? En åkattraktion på Disneyland, faktiskt. Under 1500-talet legaliserades sjöröveri av andra staters flottor. Vilka fyra stater ingick i barbarisk... Lärde vi oss vart det här var någonstans? Var det där någonstans runt Gibraltar? I så fall säger vi att det var i Medelhavet. Då säger jag att Marocko... Tripolis, Algeriet och Tunisien. Yes! Hela Afrika var med. Sortera haven efter storlek. Börja med det minsta. Svårt att fråga, men Stilla havet är störst i alla fall. Så vi lägger den längst ner. Atlanten är nog en bra nummer två. Medelhavet är bra... Nu tar vi lite lugnt nu. Indiska oceanen. Jag tror den är mindre än Atlanten. Svårt med gränser här. Det är liksom inga riktigt... Inga streck dragna på vattnet. Man får bara se vart texten står på kartan. Nordsjön är ju liten, men Östersjön är med. Medelhavet tror jag kommer som en god trea. Och sen är det hugget och stucket mellan de här två. Jag vill lägga på det här viset. Nästan rätt, Atlanten Indiska. Okej. Okay. I Skattkammarplaneten, disanimerad version av Skattkammarön, är piratkaptenen en skaldjursliknande utomjording. Stämmer? Nej! Stämmer inte! Självklart! Det visste jag! Jag kanske borde läsa frågan. Varför är kustbevakningens fartyg utrustade med vattenkanoner? Det får man för att det typ sprutar ner folk som försöker borda dem eller någonting. Stoppa miljödemonstrationer. Släcka bränder. Ingen ska törsta ihjäl till havs. Och få hjälpa flygfisken. Det här är jävligt bra svar. Jag tror inte det stämmer dock. Ja. Jag vill inte tro att det kanske är primära... Anledningen, jag tror det är för att släcka bränder officiellt. Sen kanske de kommer till användning lite på andra tillfällen. Vilket land kom det 6000 svenskkättade flyktingar? Svenskkättade? Som tog sig till Sverige 1943-44. Svenskättade. Smart, nej, inte svenskkättade. Det hade varit kul. Flyktingar 43-44 låter som Polen. Men det kan också vara de där. Jag tror inte det var Norge. Det låser som Norge, men nej, vi tar Polen. Det var Estland uppe igen. Okej. Vad kallas olovlig in- och utförsel? Åh, det här är smuggleri! Jag kommer slå ihjäl någon. Mellan vilka två länder stod torskkrigen som utlöstes när kustbevakningen skulle verkställa ena landets fiskelagstiftning? Wow. Varför klappar jag? Jag vet inte. Men här vilka två länder stod torskkrigen som utlöses när kustbevakningen skulle verkställa. Så någon smygfiska torsk på andra landets fiskevatten. Jag tror inte det är is. Om det inte är Island i och för sig. För jag vet att Island har haft någon sån där transitkrig med just fiskevatten.
Men det skulle vara fullkomligt, alltså jag skulle nästan våga säga att det skulle vara en typ av ironi om det är Storbritannien och Island. Bara för att Storbritannien lämnar EU dels för att folk fiskar på deras vatten. Ska vi chansa och hoppas att det är Storbritannien bara för att det skulle vara jävligt roligt. Åh! Det här är hysteriskt jävla roligt. Åh! Jag får kontrollera fisket i Gibraltar och tjänar 1320 spänn. Det är inte bra betalt, jävla utsugarpriser. Jag trodde det skulle vara ett fritt föregångsland. Välkommen hamnvakt, fortfarande i samma bransch liksom. Vad kallas den vinner långsamt enda riktning? Den trashar, den skrotar, den trulsar och den trulsar. Den skrotar upp baljan. Placera sjövindarna i fallande styrkeordning. Börja med den vind som är kraftigast. En frisk kuling, stuv bris, stuv kuling, hård kuling. Då är frågan, bris och kuling, vilken är starkast av dem där? Det blåser kuling. En bris är nog långsam. Kraftigast, vi tar bris längst ner. Och så tar vi en frisk, stuv, en hård kuling är nog ordentlig. Stuv efter det och sen frisk. Korrekt, Marcus! Du är som jord för det här. Vad kallas indikets kustsjöfart med annan term? Va? Kustsjöfart? Vadå, typ som man åker båt mellan Vänern? Semester så kallar det. Caballero, cabotage. Vi tar cabotage. Ja, det kunde jag. Vad gör man när man sväljer ankaret? Man äter mer om man klarar av. Drunknar, ramlar över bord, går i land för gott. Ja, det låter faktiskt som, det skulle vara jättefint att gå i land för gott. Ja, nej, nu blir det, hoppas det används fortfarande. Det där är ett jättefint gulligt uttryck. Ja, se på Sten Sture. Han sväljer ankaret. Vi lämnar honom i all oändlighet. Vad är ankarstock namn på? En korv, sprit, tobak eller bröd. Ankarstock. Avlångt. Det kan vara en cigarr. Men en ankarstock. Eller så är det bara en hård sprit. Jag vet inte om jag äter. Jag tror att det är en cigarr. Det är ett bröd då, bollen. Okej då. Vilket nummer i ordningen har den våg som enligt ett urgammalt begrepp sägs vara större och kraftigare än den föregående? Va? Har den våg... Vad är det för jävla fråga? Den sjätte vågen kanske? Tionde vågen. Ah, va? Aldrig hört talas om det, det var konstigt. Hur fixar du tugget ombord, va? Med munnen. Ja, det är faktiskt exakt vad det är. Reling, lovart, roder och ruff. Roder är ju där man styr. Där har vi den. Ruffen är där man sover och inne i båten. Täckte utrymmet. Över kanten båtsida. Relingarna för mig är det. Och lovart är där blåsten kommer ifrån. Hurra! Marcus som gjord för båtar. Hej ho, Ljungman Jansson redan friskar morgon. Vinden senaste natten rullat undan. Och kolonia ska gå. Det säger Casablanca, för det är i alla fall namnet. Jag tror batterin håller på att dö i min datamus, så det här går inte. Casablanca, Constanza. Att ha insikt om vind och sjögång är en av de yttersta vikterna ute till kurs. Kan du placera termerna? Bleke är när det är en stilla sjö. Eller så är det där nere kom på nu. Det här, allt jag kan om sjöar har jag lärt mig åker från Åstor för länge sedan. Den finns uppladdad på YouTube. Gå och se den. Om ni inte har sett den så finns det en liten grå boll uppe till höger nu. Jag har klickat på den nu, men vet, spara den till sen och kolla på den efteråt. För det här kommer ta ett tag. Att ha insikt om vind och sjögång är av yttersta vikt ut i sjöss. Kan du placera termerna? Rum, sjö, bleke, smul, sjö och bidarra. Hur går låten? Vågor bidarrat så bleket tar vid. Bidarra borde antyda att det lugnar sig. Vindstyrkan avtar. Bleket tar vid, då är det vindstilla. När sjön endast bryts av lätta vågor. Är inte det som är blekskjön? Rum och smul, öppna. Jag tror att en rum, sjö. Det känns inte som det borde vara öppna havet i och för sig. Rumsjö och smulsjö. Det gör sådär. Skit! Nästan rätt! Men jag fick jobbet som hamnkontrollant. 1200 spänn.
Och vi har avklarat våran dag i Gibraltar. Vi har 55 poäng i kännedom om det här stället, va? Det är inte fy skam för en som ändå har varit där. Klockan är 23, vi får nog ta sticka nu innan det blir för dyrt att åka härifrån. Vart bär det av härnäst? Rösta! Skit i att rösta förresten. Det här är inspelat i förväg. Vad vet jag vart det kommer bära av. Jag vill fortfarande åka tåg. Och vårt alternativ är åka tillbaka till Alger, eller Madrid eller Lissabon. Jag vill dock börja ta mig lite, vet, runt... Malaga. Där har vi i och för sig varit också. Åh! Det får nog fan bli Malaga. Jag kan inte hoppa över ställen jag har varit på. Sen kommer vi behöva ta flygplan. Vi kan åka båt långt bort till Seattle. Vi kan också flyga till Kuala Lumpur. Vi kör Malaga och efter det här, efter Malaga, så kommer vi kanske få ta och sätta oss ett flygplan och åka längre bort på jorden.